Hej allihopa och välkomna till en ny video! Vi är på julmarknad. Yes! Det är så här, jag kände det här när vi kom hit. Det är lite så här omysigt när det är ljust. Ja. Det är mysigare att gå när det är mörkt och liksom allt är upplyst och så. Ja. Men nu är den här julmarknaden 10:00 till 14:00. Och då är det ljust. Så ja. Att, men vi tänkte i alla fall att det här blir en vlogg. Ja. Med helgens bestyr. Helt enkelt. Ja. Så ni får hänga med. Vi ger oss in här och ser vad det finns för kul att kolla på. Ja. Nu har vi gått ett litet varv. Fått oss varsin fin reflex från brandfaren. Det fick du med, va? Mm. Har du den i fickan? Ja. Och så är det så här. Lite mysiga små liksom stånd överallt med lotter. Och... ja. Vi har skrivit upp oss för utlottning på någon stor jullåda. Eller hur? Ja. Men ska vi gå och ta lite lotter? Ja. Vad har du hittat, Mira? Jag har den här. En avslappning, sömn och balanserande stod du. Bra för dig som har svårt att somna ibland. Ja. Men de hade jättemycket fina kristaller och sånt att titta på här. Vi får se om det blir något kött. Ja. Alltså det är så kallt. Men vi ska gå och lämna den här i bilen. Och jag vann den på lotter. Vi gick och köpte lotter och så fick jag den bara. Ja, och som sagt det är jättekallt. Och ja. Vi ska också gå in i affären och de säljer ju sådana. Så vi sa att det är lika bra att lägga den i bilen och hämta vantar. För som sagt, jag har vantar. Ja, men du har inte på dig dem och du fryser. Men denna var jättekall. Ja. Vi har kommit hem från julmarknaden och det var så kallt. Ja, det var det verkligen. Och ändå hade vi full vintermundering på oss med massa jacka, vantar, allt. Men det var superkallt. Ja, och nu ska vi baka pepparkakor. Yes! Och jag tänkte visa vad det var jag köpte på julmarknaden först. Mm. Och jag köpte 2 kristaller. Den första ser ut så här. Den var så härlig i mönstret tycker jag. Och om jag kommer ihåg rätt så var den för så här positivitet och så. Jag tror det. Men vi har en lapp där allting står. Och sen den här. Men den vet vi i alla fall vad den var till ju. Hette inte den typ ametist eller någonting? Ja, och den är typ florit. Eller... ja, den heter florit, den gröna ja. Men den lila där är ju tanken, den var ju för så här bättre sömnkvalitet. Så du tänkte ju lägga den under kudden ju. Ja. Eller vid nattusbordet. Och den andra jag tror vi var för typ självförtroende och så. Mm, ja, men precis. Vi har lapparna i köket så vi vet. Vi vet, men inte 100 koll, bara så här rakt av. Ja. Men sen köpte vi faktiskt ingenting mer. Nej. Du vann chokladkakan, du visade. Vi köpte fika. Ja, vi köpte fika, ja. Just inne på affären. Ja. Ja. Så nu ska vi dra på lite julmusik. Mm. Vi ska baka på lite pepparkakor, du och jag. Det är kul. Ja, och vi har köpt färdig deg. Man kan göra själv, men det har inte vi gjort. Vi tycker att den här är god och funkar, så det är smidigt. Ja, nu ser jag på dig det här. Ja, gör det. Du har valt ut, vi har ju väldigt mycket mer så här formar. Mm. Jag har ju kvar sedan ni var små, du och Adrian, till och med så här Bams och Lille Skutt och liksom allt möjligt. Mm. Brandbilar och jag vet inte allt. Men du har valt de här. Du vill göra lite mindre bara. Ja, jag gillar inte så mycket stora alltså, grejer. När du ska äta dem sen. Mm, det är bättre med så mycket smått tycker jag. Jag tycker i och för sig nästan att köpta pepparkakor är godast. Men jag tycker att det luktar ju så gott och så här, i husen när man bakar. Och det är lite kul att baka själv. Ja. Eller hur? Jag tycker det blir gott. Ja. Men sen om man inte vill baka pepparkakor men vill dekorera, då kan man ju bara köpa köpta. Absolut. Men nu drar vi på lite julmusik och sätter igång. Ja. En plåt med pepparkaksdeg klar. Ja, den ska in i ugnen.
Om vi tittar här på, vi ser ju vad som är våran favorit. Hjärtarna tror jag. Hjärtarna! De får alltid plats. Ja, precis. När det blir ett litet hörn över så kan man trycka in ett hjärta. Ja. Men det var kul att backa. Ja, det gick fort. Ja, det gick jättefort. Ja, i vanliga fall brukar det vara, tycker jag, att när man ska ta upp dem, det går sönder. Man får göra om. Ja. Eller hur? Men det bara så här. Men degen var ganska mjuk också. Den lägger fram med... Ja, om inte mer. Men vi kör in plåten i ugnen. Ja. Och bara väntar på att den härliga doften ska spridas i huset. Och sen så kanske jag får måla lite glasyr på. Ja, vi har ju faktiskt glasyr. Så det kanske du kan göra om du vill. Mm. Pepparkakorna är klara. Och det blev en hel del pepparkakor. Och sen så har jag dekorerat 4 stycken. Bara för det är gott med glasyr på. Sen så har mamma bakat någonting. Yes, jag håller på och gör saffransdrömmar. Vi gillar ju saffran. Allihopa i familjen. Och dina händer liksom. Vad sa du? Filmer? Ah, jag vet, de är full med deg och helt gula. Vi gillar ju saffran, alla i familjen. Ja. Så det är vanligt recept på drömmar som man har saffran i bara. Ja. Så nu ska de in och bli så här förhoppningsvis så här fluffiga och spröda som drömmar är. Ja. Men sen vet jag inte om det blir någon mer pepparkaksbak idag. Nej, jag tror inte det. Jag tror också vi är färdiga för idag. Men ja. Vi får se. Ja. Bakningen är klar. Ja. Det är kväll nu. Vi har ätit kvällsmat. Ja, du har lekt med kompis och vi har varit ute med Ellie och lite så. Mm. Så nu har vi laddat upp här med snacks. Vi var i stan igår, då köpte vi popcorn på bion. Det luktar så himla gott. Lite godis och chips och sådär. Vi ska kolla lite YouTube nu tänkte vi. Och sen vill jag se Så mycket bättre. Ja, men inte jag. Inte du. Imorgon ska vi iväg på en grej som ni får hänga med. En grej vi aldrig har varit på faktiskt. Men jag ser fram emot det jättemycket. Ja. Någonting som du tänker att du kanske vill göra någon gång i framtiden. Mm. Men det får ni se då, helt enkelt. Vi vet inte om vi får filma dock. Nej, men vi tror det. Vi filmar väl utanför annars eller berättar. Eller, men jag tror säkert att vi kan filma lite. Och min kompis. Ska med. Ja, Nora och hennes mamma Noa ska med. Mm. Så de kommer att hämta oss i morgonbitti. Ja. Så det ska bli kul. Så nu ska vi ha bara lite mys du och jag helt enkelt. Så nu är det morgon och vi äter frukost. Yes. Och vi hämtar om typ 10 minuter. Typ 10, ja. Det är andra advent idag när vi spelar in det här. Ja. Jag tänkte andra ljuset. Man får tala om den när vi ser andra advent. Mm. Kollar ni? Ni som kollar på det här, tittar ni på julkalendern, kommentera gärna. Vi har inte börjat titta. Nej. Men du har hört att många ser att den är bäst. Jag har sett artiklar, jag såg igår i tidningen att det var väldigt mycket skriverier om att den var lite otäck. Mm. Kollar ni och tycker ni att den är otäck eller inte? För vi är ju lite sugna att vi ska börja kolla ändå. Mm. För man vill ju se julkalendern varje år. Mm. Det brukar vi alltid göra. Mm. Men det har inte blivit av i år. Och sen när många säger att den var otäck och du är ju lite att du drömmer och sådär. Eller om jag är väldigt så här, om jag ser någonting eller om jag pratar om någonting läskigt på dagen, då blir det lätt att jag inte somnar på kvällen och att jag är rädd och att jag tänker det som har hänt på film eller vad det vi pratar om liksom. Ja, men precis. Så därför har du sagt, nej men jag vet inte om jag vill ifall jag tycker att det blir något typ. Mm. Sen skriv gärna vad ni tycker. Sen tycker ju alla olika, såklart. Men vad var det vi skulle göra idag? Ska vi berätta det? Ja, vi ska på gymnastiktävling. Mm. Och det är inte jag som ska tävla. Nej. Utan det är den liksom föreningen som jag går i som ska tävla. Eller det är ju andra också såklart. Mm, men... Det är de som anordnar tävlingen. Ja. Så tävlingen är här i Borås. Då tyckte vi att det var kul att passa på att gå och kolla. Mm. Tyckte vi aldrig varit på någon. Vi vet inte riktigt hur det funkar. Aj. Vilket jag. Eller hur? Och du och Nora, eller jag vet inte hur Nora känner, men du har ju känt och tänkt så här att de kanske vill börja tävla längre fram. Mm. Och då är det kul att kolla. Ja. Hur det går till. Går till. Och sen är ju dina ledare med att tävla, så vi hoppas att vi får se dem. Mm. För vi vet ju inte om det är typ att man är med hela tävlingen, eller om man åker ut, eller hur det är. Hur det funkar, nej. För det var ju igår med. Ja. Så vi vet ju inte ens om de är med. Tävlar man i lag eller tävlar man bara individuellt? En och en. En och en. Eller? Du tror i lag? Jag tror man tävlar alltså
man är i grupp när man gör grejer själv. Mm. Men man gör i grupp. Ni ser vilken koll vi har. Jo, men vi ska i alla fall åka dit. Ja. Och vi tycker det ska bli kul. Men vi får se om vi får filma där. Ja. Man kanske kan göra bara ett litet svep så. Så vi drar dit helt enkelt. Vi ska, vi ska äta och göra oss klara. Ja. Då har vi varit i gymnastiken. Var det kul? Ja. Vad var roligast att kolla på det? Det var ju tre olika. Mm. Vad gjorde de mera? Förklara du som har bättre koll än mig. Alltså jag vet inte. Jag tror det var tamling, trampett och fristående. Nej. Jo, fristående hette ju det när de typ dansar som vi säger. Vi som inte har så stor koll. Men det andra var ju liksom redskap och så. Mm. Mm. Såg det kul ut? Var det något som ni tror att ni kommer vilja göra i framtiden? Eller såg det läskigt ut? Eller liksom? Det såg kul ut. Kul. Tycker du med det, Nora? Mm. Mm. Nu har vi gått och käkat lite lunch. Nu käkar du, Miris? Kebab. Och Nora käkar... Hamburgare. Burgare. Gött. Lite lyx då? Ja. Mm. Då är vi hemma igen. Mira och Nora har göttat ner sig i soffan. Där. Med... Vad är det, Roblox, Mira? Roblox, godis och sen har ni något annat på tv? Ni kollar på något också? Eller vad tittar ni på, Miris? En gymnastikfilm. Han, ni blev inspirerade nu. Och jag håller på med julklappsinslagning. Bara massa julbestyr den här helgen. Bak och julmarknader och julklappar. Och, men det är gött tycker jag att vara ute lite i otid. Färdig. Så jag tänkte faktiskt avsluta vloggen här. Så tycker ni att det har varit kul att ha hängt med oss den här helgen. Så får ni gärna tumma upp den. Kommentera gärna. Och följ oss såklart. Tryck på prenumerationsknappen om ni inte prenumererar. Det är många fler som kollar än som prenumererar. Så alla ni som är inne, tryck. Så blir vi jätteglada. Så följ oss på Instagram. Där Mira och jag har ett konto tillsammans. Som heter Mira Victoria Lammy. Så där får ni hänga med lite mer. Där uppdaterar jag ju dagligen på story. Så ses vi snart igen. Ha det så bra. Hej då!